Det är ju så att Sverige har ju präglats, fastighetsverksamhet har ju präglats under ett antal år på 2000-talet av mycket god och stabil tillväxt och minskad risk. Under 2008 så ändrades ju förutsättningarna ganska dramatiskt, vilket innebär att fastighetsföretagandet måste överleva helt och hållet på sitt eget producerade driftnetto. Vad innebär det här för fastighetsägarna? Jo, det innebär att man måste göra omsorg om alla detaljer. Man kan inte lämna någonting. Vi ska leverera nya driftnetton, ökade driftnetton varje dag. Det här är ju arbete som ska innefatta givetvis att sänka kostnaderna. Vi kan jobba med smarta tekniska lösningar. Vi kan jobba med innovativa hållbarhetsutvecklingsfrågor. Vi kan också naturligtvis jobba med att utveckla hyresavtalen så att man får en klar och tydlig ansvarsfördelning mellan hyresvärd och hyresgäst. Och för all del så ska man ju också se över de möjligheter till intäktsutveckling som finns. Ett hyresavtal som är mer än 3 år gammalt har faktiskt fortfarande potential till hyreshöjning, även om det är lågkonjunktur. Det är också så att vi kan lägga till detaljhandel som avser säsong. Det är självklart julgranar till julen och jordgubbar till midsommar. Men det finns också annan försäljning som kan leva under kortare perioder i centret som är säsongsbundet. Sen har vi våra mobila handelsenheter, vagnar som kan stå, diskar som är rörliga, som också skapar intäkter. Men det är kanske en hyresgäst som ska vara där 3 månader, 6 månader eller ett år för att skapa nyhetsvärde och också intäkter för fastighetsägaren. Vi ska inte glömma bort annonstavlor. Vi har den externa marknaden, så att säga, den media ute på stan, en växande marknad. Och där har köpcentrum givetvis massor av exponeringsyta som kan användas i de här sammanhangen för att öka intäkterna.